Nu ska vi prata om skulder. Under de senaste 20 åren har svenskarnas skulder fördubblats. Precis som Radna Rångedal gjorde i Livmodern för 63,5 år sedan. Ja, de är så gamla. På bara ett år har svenskarnas lån ökat med 195 miljarder kronor till drygt 4 000 miljarder. Det motsvarar 4 statsbudgetar. 4 statsbudgetar i lån! Hur dyra bostäder köper folk egentligen? Eller är det förresten bostäderna som står för låneökningen? Hushållens bolån växer i snabb takt, har länge oroat politiker och myndigheter, men även konsumtionslånen, alltså lån utan säkerhet i hushåll, ökar i hög takt. De senaste 10 åren har lånestocken vuxit med 56% till 227 miljarder kronor och tillväxttakten på 7,5% är 3 gånger så hög som BNP-tillväxten. Förlåt. Shit, vilken tråkig film. Ja, herregud. Nästa gång jag visar ett klipp från DTV så måste jag komma ihåg att lägga på ett kattfilter. De senaste 10 åren har lånestocken vuxit med 56%. Mycket bättre. Lånestock är gammal svenska och betyder dildo. Nästa gång tar vi bort ljudet också så man slipper höra såna äckliga resonemang som att lånestocken har vuxit med 56%. Alltså, det här grejen. Om vi säger att det här är alla våra lån så är... Det här, det som är här, det är våra bostadslån. Och den här lilla munsbiten som är precis lagom för en person, det är konsumtionslån. Alltså lån utan säkerhet och med väldigt hög ränta. De har ökat kraftigt, men de är fortfarande bara 18%. Men vet ni vad det sjuka är? Det är att den här lilla biten kostar mer än den här stora biten. Konsumtionslånen står för över hälften av hushållens skuldbetalningar. Och det är den här biten vi ska prata om nu. Så Emma, är du gullig och tar den här och namnar den tydligt med Kristoffer Appelqvist, QU, och ställer i kylen. Vakta den tårtan, Emma. Och vad heter det? Jag ska alldeles snart. Ta det lugnt. Va? Okej. Betalar folk de här dyra lånen då? Antalet personer som har mellan 100 000 och 500 000 i skuld hos Kronofogden har ökat från drygt 12 000 till drygt 15 000. Och till stor del handlar det om personer som försöker rädda sin ekonomi med hjälp av så kallade blankolån, lån utan säkerhet och med hög ränta. Just nu så märker vi att antalet kraven till Kronofogden ökar och är faktiskt högre än någonsin. Japp! Fler än någonsin är så skuldsatta att deras ärenden går till Kronofogden. Och Kronofogden är orolig. Och det är inte bra. Jag vill inte leva i ett land med kronofogdar som går runt med en klump i magen. Som tur var finns det tips på 1177 vad man kan göra när man känner oro. Där står det bland annat, fortsätt göra sånt som du tycker om. Alltså, driv in pengar så känns det lite bättre. Framförallt är Kronofogden orolig för att så många unga personer drabbas. Och alarmerande enligt Kronofogden är också att ungdomar i gruppen 18-25 år, där ökar skulderna. Så här ser vi ett stort behov av förebyggande arbete för att rösta de här ungdomarna som ska ut i sitt vuxenliv. 18-åringar ska inte sitta fast hos Kronofogden. De ska vara ute på fotbollsplanen och utveckla demens. Men vad är det som har hänt egentligen? Jo, svenskarna lånar på ett helt nytt sätt. Om du på 80-talet hade velat ta ett nytt banklån för att köpa en faxmaskin, då hade du fått gå in till din personliga bankman Urba på Härads Sparbanken i Mönsterås som bara hade skakat på huvudet. Hade Urban sagt, idag är Urban tyvärr död och det är sorgligt. Men det är också skönt att han äntligen fick vila i frid. Han har ersatts av ett snabbt växande antal digitala tjänster som aldrig skakar på huvudet. Som aldrig dömer dig utan som tvärtom uppmuntrar dig att ta lån till precis allting. Du måste tänka på procenten. Låna till exempel varje små. Du måste tänka på procenten. Låna för livets alla stunder. Möblera och renovera. Med lån från Ikano Bank. Swipa för att utöka ditt lån. När, hur och var du vill. När livet hamnar i otakt och drömmar går i kras, då kan du laga eller göra om och förbättra och få det roliga att hända. Lånar hon pengar för att gå till tandläkaren? Går inte det på sjukvårdsförsäkringen? Nej, just det. Det gör det inte. För tänderna är inte en del av kroppen.
Och framförallt menar Resursbank att om man ändå lånar pengar för att laga tänder, ja då kan man lika gärna låna lite till och klistra in guld och diamanter i munnen. Den där tjejen skämmer verkligen bort sin karies, den där ensamma gympasalsballerin. När vi kommer tillbaka efter pausen ska jag berätta om andra sätt de här företagen marknadsför sig. Vi är snart tillbaka. Det där om din pappa, det var... Jävla kräck. Och supp ihjäl sig. Jag hoppas han brinner i helvetet. Ett jävla kräck som har förstört mitt liv. Selma, så där kan du väl inte säga? Var det dåligt? Det är starkt. Det är väldigt starkt. Låneföretagen gör inte bara reklamfilm utan de använder sig också av de som sysslar med världens äldsta yrke. Influencers. Förebilder som de här ungdomarna ser upp till hjälper mer än gärna till att sprida budskapet att det är fint att använda pengar som man inte har. Här har vi mediapampen och influencern Kalle Schulman. Han har skrivit en gripande text på Instagram om en tid i livet då till och med han behövde hjälp med pengar. Det här är en stark text, tät, viktig och jag känner att jag inte själv kan göra den rättvisa och därför har jag bett om hjälp. I samarbete med Bygg. Förra sommaren trasslade till sig lite för mig, rent ekonomiskt. En extra stor CSN dök upp. En Amex-räkning som var... Den var mäktig. Och så semester. Men en bilhyra var det också. Det gick inte riktigt ihop. Jag visste ju att allt var lugnt på sikt. Men där och då var det trångt. Efter övervägande tog jag ett lån hos Bynk. Ja, som min byrå nu jobbar med, mycket det är extra roligt. Jag hatar att ta lån. Det känns... Nej, jag gillar inte att vara i skuld. Jag betalade av lånet månaden efter. Jag hade länge en skam runt det där, men nu när jag är... extra insatt i hur Bynk, säkert andra också, jobbar så kan jag inte annat än att tycka att det är som en service, en försäkring på något sätt. Och med det sagt, ta aldrig ett lån om du inte måste. Det bästa är att vara skuldfri. Det näst bästa är att använda en bank som är schysst och inte försöker med fula tricks. Tack Bynk, ni gör det så bra. Så, om ni sitter trångt. Har en plan. Testa. Bynk. Tack. Oh, fantastiskt. Fantastiskt. Ett naket vittnesmål från Carl-Johan Morgan Schulman. Vars företag förra året omsatte 7,2 miljoner kronor. Carl-Johan Morgan Schulman är inte ensam i sin klan om att göra lånereklam. Även Carl Magnus Alexander Schulman, Amanda Schulman, Hanna Videll och andra personer som jag tror är med i familjen Schulman fast jag inte exakt kan sätta fingret på hur, som till exempel Sigge Eklund, Bingo Rimer och Katrin Zytomierska gör reklam för lånebolaget Anyfin som förra veckan fick hård kritik från Konsumentverket för att försköna skuldsättning. Man får alltså framställa skuldsättning som skönt men inte som för skönt. Låneföretagen använder alla knep för att locka till sig kunder. Eller vad sägs om genidraget att fiska efter låntagare på nätkasinosajter? När David, som egentligen heter något annat, var 19 år tog han för första gången ett lån. När man började dra på sig skulder och ta lån så var det ju inte för att spela. Det var ju snarare att man hade spelat och inte hade råd att köpa mat eller betala räkningar och sådana där saker. Med över 1 miljon i skulder håller han nu på att ansöka om skuldsanering. 1 miljon i skulder i så tidig ålder. När man är ung ska man inte sanera sina skulder. Man ska sanera sina föräldrars lägenhet efter en urspårad hemmafest. Varför kommer de alltid hem tidigare från landet för? Men varför vill företagen ens låna ut pengar till folk med dålig ekonomi? Då får de väl aldrig tillbaka sina pengar? Nej, de får inte tillbaka de 10 000 som de lånade ut från början.
Men räntor och avgifter blir det desto mer av. Och du kommer aldrig ikapp så länge du inte kan betala av din skuld. Att låna pengar från ett sånt här företag är att hyra pengar dyrt. Det spelar liksom ingen roll för låneföretaget om det utlånar aldrig kommer tillbaka. Så länge som du fortsätter betala hyran. Det här är ett effektivt sätt att suga ut även den som inget hade från början. Det är därför låneföretagen söker upp unga människor. Det är de som har mest framtid att pantsätta. Snart ska vi prata om Klarna, men först kultur. Ingen så vacker, ingen så motbjudande, ingen så livsfarlig. Du är ett geni. Välkomna tillbaka. Nu ska vi prata om Klarna. De sysslar med betalningar på nätet och får kunder att handla på avbetalning mot ränta, vilket också är en sorts lån. Hur är det med dem? De vill väl att du sköter dina avbetalningar som en hederlig karl från förr. Vi lyssnar på en av deras grundare, Niklas Adalbert, som beskrev sin drömkund så här på en föreläsning för några år sedan. So actually, the best customer is the one that doesn't pay directly, but they actually get a reminder and then also a debt collection letter, because we're able to add the legal fees, stately controlled fees in that specific country. So yes, we are our own debt collection firm as well, and we do that during a different brand, which is called Seguria. Not to ruin our own brand. Oh my god, sa han det där så att alla hörde. Den bästa kunden är den som inte betalar direkt utan får en påminnelse. Och sen också ett brev från inkasso. Han låter ju som en ond karaktär. Är det där också en teaterföreställning? Och det där med att driva in skulder från ett annat varumärke som heter Seguria. Seguria låter ju också som en karaktär. Som en ond indrivarkaraktär som spelas av Börje Ahlstedt. Hur som helst. Niklas Adalbert säger i alla fall att Klarna vill att du ska glömma att betala, för de har ett eget inkassoföretag. Så här står det på Segurias hemsida. Vi finns här för att hjälpa dig. Hjälpa mig? Är det här också en del av pjäsen? Vem är du? Vem är du? Jag är Seguria. Jag har kommit för att hjälpa dig. Okej, vi vet att Klarna själva har sagt att det här klippet är taget ur sitt sammanhang. Så sammanhanget kanske inte var grundarens svar på frågor efter en föreläsning. Utan mer grundaren spelar en karaktär som tycker precis tvärt emot vad grundaren tycker på riktigt. Och absolut. Så här säger en annan av grundarna och nuvarande vd om verksamheten. I relativa mått så skickar vi försöker vi skicka färre och färre till Kronofogden. Varje enskilt ärende som har hamnat där är olyckligt och tråkigt. Okej, men samma snubbe blev i somras kallad till möte med konsumentminister Ardalan Shekarabi efter, och jag citerar här ministern, det är väldigt många människor som hamnar i skuldfällan tack vare exakt den här typen av upplägg och betalningslösningar. Men mötet verkar inte ha lett till någon förändring alls. Tekniken kallas för lågeffektivt bemötande. Och Klarnas senaste årsredovisning visar att allt fler inte kan betala för sitt Klarna-shoppande på kredit. De är offensiva i sin marknadsföring. Klarna har alltså gett en del av sitt företag till Snoop Dogg för att han ska döpa om sig till Smooth Dogg, som är en anspelning på deras slogan Smooth Payment. Kolla på det här bara. Borde det inte stå Kronofogden på ringarna istället? Nej, det där är inte ringar förresten. Det är knogjärn som slår dig i ansiktet och rånar dig på avbetalning. Den bästa kunden, sa han, är den som inte betalar direkt. Okej. Så vi har ett växande skuldberg av konsumtionslån. Vi har influencers som häller fotogen på brasan. Och allt fler unga människor som sätter sin framtid i pant. De här företagen täljer guld. Politikerna låter lånekarusellen skena, räntorna tillåts vara skyhöga. Minister Ardalan vill föra dialog med Klarna-miljardären med hjälp av fika. Men gör ingenting för att hindra att unga hamnar hos Kronofogden. Är det här en fars? Nej, det är en tragedi. Orden som ekar är kreditföretagarens egna. Faktum är att den bästa kunden är den som inte betalar direkt, utan får en påminnelse. Och sedan också ett brev från inkasso. För då kan vi lägga till lagstadgade avgifter, statligt kontrollerade avgifter i det specifika landet. Så ja.
Vi är dessutom vårt eget inkassobolag. Och det gör vi under ett annat varumärke som heter Seguria. För att inte smutsa ner vårt eget varumärke. Tack. Elin Klinga! Elin Klinga! Vi sa att vi skulle hålla på i 30 minuter. Det har gått 30 minuter. Så tack för ikväll. Vi ses om en vecka. Puss, puss. Talk to you for just a quick moment, 'cause I see that you are in need. You wanna drink?